6244, 6268 eller 6304. Beräkna avrunda till hel tal. Så jag ska ta fram min miniräknare igen. Och visa då. Där. Vi ska ta bort den. Okay, så har vi 600. Multiplicera med 1,02. 1,02. Upphöjt till 4. Så blir det 649 är svaret. Och den andra 600 fortfarande. En för mycket. Multiplicera med, den här gången är det mindre än 1. 98. Upphöjt till 4 fortfarande. Nej. Upphöjt till 4. Exakt. Så 553, det blir mindre, därför att förändringsfaktorn är mindre än 100. Sen förklara varför ett av svaren blir större än 600 och ett mindre. Det första är att förändringsfaktorn är mer än 100, det betyder att den ökar. Den andra, alltså B, förändringsfaktorn är mindre än 100, alltså den minskar, den sjunker istället. Så man får inte samma svar där.